Du som jag ej känner, men tillhör. Du. En 56-årig svensk man kliver ombord på en DC-6a. FN:s bäst utrustade plan i sin ljusa, enkla sommarkostym. Stjärtfenan pryds av Förenta Nationernas stolta lagerkransade emblem. Mannen har i drygt 8 turbulenta år varit generalsekreterare för FN. Efter krigsåren i Europa är ett öppet, blödande sår fyllt av olösta konflikter. Ena dagen skakar man hand på nya avtal. Den andra dagen bryts nya löften brutalt och hänsynslöst. Vem vågar lita på vem? Tidens flykt. Tidens flykt i tiden. Flykt från tiden. På starka vingar flygande med tiden. Aldrig dröjande. Aldrig föregripande. En vila i rörelsen. Vår seger över rörelsen. Lätt. Lätt. Svävande över vattnens oro. I insatsens ögonblick, med all kraft samlad, allt liv på spel, störtande i djupet. Men ingen vila på vågorna, bunden av strömmarna.